Jaha, nu förstår väl alla som har varit med lite vad vi ska prata om nu. Ja, en annan tröja. Du blev förbundskapten. Ja. Stora är det. Verkligen. Hur kom det sig alltihopa att du... Ja, ett samtal från Tony Olsson egentligen. Det var så enkelt. Ja. Ja. Han hade sett vilket engagemang du hade. Han ringde i vintras. Okej. Okay. Ja. Och frågade, först frågade du vad och sådär. Sen sa han det att jag undrar om du skulle vilja bli förbundskapten. Så det var ju, jag sa, vill ju kan du tänka eller sa du ja direkt? Ja, jag sa faktiskt, jag skulle vilja säga ja, men jag måste bara fundera till imorgon. För att det, man vet ju inte vad man ger sig in på. Nej visst, du har barn och grejer. Och... Ja, och tiden och allting. Ja, och sen har man då i föreningen en massa åtaganden. Ja, just det. Så jag var tvungen att lufta lite med ordförande där då. Och säga att vissa saker kanske inte kan vara med på längre. Jag var rätt så involverad i banan på elitseriematcherna. Mm. Okej, okay, ja. Och det vet jag, sett vattenbil och grejer. Ja, så nu är det väl bara vattenbil, men förut var det ännu mer förut. Så att, ja. Lite sådana saker. Okej, okay, men det var här indianer, uppenbarligen så hade inte indianer någonting. Nej, inte... de tyckte bara att det var kul att det var som någon från klubben. Ja, just det. Ja. Så att, ja. Nej, jag har varit glad, jag har liksom tänkt liksom att nästa steg på knatte kanske är det för mig. Ja. Mm. Var det roligt då? Var det någon som har rekommenderat det då? Eller var det Tony själv som hade... Jag vet faktiskt inte. Ja, troligtvis. Han sa att man har ju tagit några medaljer också. Så. Ja. Tony var inte blind, han ser ju. Ja, så är det givetvis. Ja. Man har ju resultat och jag vet att många unga gillar ju mig. Så att... ja. Rickard har betytt jättemycket för mig under mina knattår på ungdomssidan. Vi har haft väldigt roliga minnen tillsammans, särskilt timmar i bussen och speciellt våra två SM-guld. Jag och brorsan skulle gärna vilja tacka dig för den tid du lägger ner på vår speedway-satsning. Och så skulle jag säga ett lycka till förbundskapstensrollen och de uppdrag du har i Indianerna. Jag tror inte, det är resultatet är att det är medaljerna de tittar på. Jag tror det är du som person. Mm. Ni hade ju en samling igår. Ja. På Dunterberget. Ja, precis. Då tar jag ju tillfället i akt och stå och lyssna lite på det. Mm. Och jag kände att det var ett väldigt lugn. Alltså du var harmonisk och det kändes att det var bra i hela gruppen. Det kändes skitbra alltså. Ja. Ja. Men vad säger du, Rickard? Som att köra om någon också. Ja. Blir, om du har den på utsidan och du håller i innanför, då blir det så den här känslan. Ja. Att det liksom kasar upp mot utkanten. Så det är bra träning, men ja. Nu flyttar vi in hela kurvan istället. Det här är inflyttat lite till. Ja. Ja. Man åker innanför här och så utanför här. En sak alltså, som jag blev jätteimponerad också, då har du tänkt till, du vet hur banan ser ut när de ska åka VM. Mm. Och då ritar du upp den på Dunterberget där, att den är mycket längre, för det är ju en helt annan körning. Ja, det blir ju liksom långbana att åka liksom. Ja. I förhållande. Mm.
Och det tror jag var oerhört uppskattat av ungarna att få testa på det. Vi gjorde en likadan grej i Kumla faktiskt här för några månader sedan också. Jaha, okej. Okay. Körde vi, det var ju en helg när det inte var någon match. Ja. Så körde vi en sån liknande träning. Det blir inte den, Kumla är lite kortare mottal, så det blir inte, men ändå. Vi kritade ut principen lite. Ja, kritade ut väldigt rejält gjorde vi. Ja. Just för att åka, alltså... Svänga. Och det blir lite tuffare, för det har ni ju sarg också. Ju. Ja, ja, så är det. Man får verkligen hålla in cykeln. Men det är ju ett uppskattat att du, det är engagemang att du gör sådana grejer på. Ja, då bjöd jag ju även in, jag har bjudit in 8 stycken alltså, som är grundbulten i ett landslag egentligen, tänker jag. När man kör VM så håller landslag överhuvudtaget även på den här nivån. Är det ett krav på att det ska vara sarg eller får man köra som på inneplan? Ja, det är inneplan också. Det är så? Ja, ni ska köra EM i Tyskland, då är det inneplan. Okej, okay. Okej. Okay. Så den ska bli intressant, för den är faktiskt ganska runt också. Okej. Okay. Har du tagit ut samma förare till både VM och EM? Eller? Ja, 3 stycken har jag tagit ut som är samma. Okay. Sen kommer jag variera. Ja. För jag tycker, de är så, just de här utanför, jag tycker det är 3 stycken som jag tycker är där liksom. Sen är de andra är väldigt jämna. Ja, just det. Ja. Tittar och de slår varann hela tiden. Jag har ju suttit liksom och på papper hur de har vunnit mot varann. Mm. Och då är det väldigt lika. Ja. Och sen vill man ju försöka hitta, alltså det är svårt, man ska ta ut dem så långt innan. Ja. Men ändå vill man försöka hitta någon som är i form också. Ja, det är inte lätt. Nej, det. Så att det är. Målsättning med att vara förbundskapten är att de ska lyckas så bra som möjligt, eller? Ja, att de ska få en lära i livet liksom. Alltså, det är ju liksom en utbildning, utveckling för dem. Ja. Sen vore det ju jäkligt häftigt om vi svenskar kunde göra ett bra resultat mot danska, bara för att få någon gång knäppa dem på näsan och visa att vi kan, vi med. Ja. Vi har inte haft någon... Är det samma klassskillnad idag som det var för några år sedan med danskarna? Jag tror vi är mer jämna. Ni är ju fatt lite jämna. Ja, det tror jag faktiskt. Ja. Jag tror inte vi är så långt efter. Jag tror det är mycket mental inställning på, tror jag faktiskt. Ja. Det tror jag. Och det är sånt jobbar ju, eller jag tycker om att jobba mycket med sånt också. Med försnack innan match och sånt, är mycket med mental inställning med på unga. Hur står sig polackerna då? De kör inte så mycket knatte. Så de är inte, gör inte nej, det. Så de är inte med. De kör ju 125 och sen så här är ju stor cykel nästan direkt. Okej. Okay. Men det är i vad är det, de får inte, vad är det, får inte ha fyrtakt eller är det inte? Nej, det är ju, det heter ju som VM till exempel, det heter ju Finn Youth Golden Trophy 85 kubik. Jaha, okej. Okay. Så det är 85 kubik som gäller. Ja. Det är också lite synd när det finns förare som är både i Sverige och som kör fyrtakt. Ja, precis. Så då kan man inte ta ut dem. Ja. Nej, det kan ju inte, men du får säga till dem att du får inte köra med den cykeln, du säger bara. Ja, men det är svårt att hoppa. Byta, tror jag. Ja, det kanske det är. Ja, det är det. Det är helt annan körstil. Ja, det är så, ja. Det är som när man ska gå från 85 till 500. Ja. Är det steget lättare från en fyrtakt? Ja, det är därför det jag tror jag kom lite. Alltså, först var det väl kostnaderna och sen var det ju för att det inte ska... Det är lite lättare. Det är lite samma körstil. Så. Mm. Sen är det inte så många som har... Det är svårt att lyckas med det på knatten för att banorna är för små. Ja, och sen hitta rätt setup och få att det funkar. Knattecykel är lite lättare, så de banorna är mer gjorda för det, och sen, jag vet inte, det är nog lättare att hitta. Ja. I år hade du inte något YGT-kval, är det tack vare att det är för få förare? Ja, jag kände så. Ja. Var det ett beslut du tog? Ja. Tony frågade mig om jag ville köra ett kval eller inte. Ja. Jag sa att det är bara 18 förare, liksom. Det känns som att jag borde kunna plocka ut det faktiskt. Ja. Men sen så var det jämnare än jag trodde faktiskt. Ja, men sista passen. Alltså hur den vrider och vänder så är det någon som inte kommer tycka som du ändå. Det kan man inte göra. Liksom det. Och sen kanske du har hur rätt som helst, men den personen tycker inte det. Så, så kommer alltid vara så. Ja. Men sen får man hoppas att det är lite tändvätska också. Ja, att jag biter ihop och knyter ner mig. Ja, visst. Visst att man vill vara med alltså. Ja. Men långsiktigt, jag gissar på att det här, du kommer inte köra vår förbundskap, det är ju vet då, eller har du skrivit ett 10-årskontrakt? Ja, nej, jag har inte skrivit något kontrakt. Nej, okay. Men det är klart jag vill vara där länge. Ja. Så är det. Ja. Det skulle vara jätteroligt att sen kanske jobba med det liksom mer. Mm. Vad har du för har du någon landskamp du ska köra i år överhuvudtaget med en EM och VM eller det? Jag har inte fått hugg av dem på danska, men nu jag tänkte nu när jag åker ner till VM, då ska jag försöka ställa på dem lite.
Ja. För att det är ju viktigt liksom. Mm. Visa att det finns, för det är så mycket. När de kommer upp på juniortiden sen, U21 och U19, då är det ju sådana där hela tiden. Ja. Vi måste ju ha sånt på knatt också. Ja. Vi ska köra två danska lag och två svenska lag mot varandra. Ja. Liksom. Mm. Jag har utbyte, är väl aldrig fel egentligen? Nej, jag tror det är jättebra. Ja. Så att det är ju, menar, de är välkomna till Kumla och åka om de vill. Ja, just det. Är det svårt att vara hit danskarna då, eller? Jag vet inte hur svårt det är faktiskt. Eftersom man är ny på det, så man har inga kontakter. Ja, just det, du håller på att få skaffa kontakter och så. Ja, de har ju inte så mycket kontakt med den. Det är mest mailkonversationer, så att jag menar det. Ja, okej. Okay. Inte för så lätt att förstå vad de säger heller, kanske? Nej, på vilken del. Ja, det är stor skillnad faktiskt. Ja, om du fick ändra på något inom speedwayen, vad skulle det vara då? Ja. Det finns mycket så här. Ja, det finns mycket grejer man, när man sitter och pratar så här. Det är mycket små grejer man skulle vilja ändra på. Men det finns väl lite på alla nivåer. Det är ju allt ifrån att kanske se över det här med ålder på ungdom kanske. Vissa är inte mogna att åka 250. Kanske bättre om att åka knappt något år till och sen kanske hoppa på 500. Ja, har vi varit inne på också. Ja, det var så skönt att höra. Ja, det. Sen är det någon som säger, nu har de hjärntvättat de här innan, för vi har pratat mycket om det. Nej, men att, så är det ju givetvis. Man ska titta inte. Och vissa skulle kanske till och med när de är 13 kunna gå på en 250. Så. Ja, så kan det vara också. Ja. Men det är klart, det är svårt. Man vill ju prova något kanske. Prova något. Alltså, få igång 250 och då kanske det här var en sån grej. Om man var tvingad dem, för annars hade ingen vågat gå ta det steget kanske. Nej, precis. Uh-huh. Och, som jag ser det, sen finns det ju liksom, är det 14 att börja med speedway som när jag var? Kanske 250 var perfekt att börja med. Ja, just det. Uh-huh. Och kört ett par år på. Uh-huh. För då har man liksom alla de här grejerna som man behöver, skaffa med allt det här liksom. Uh-huh. Men sen så, det, man är så olika i den åldern, just 14-15, de är så olika där. Så ja. Det kanske man ska titta över i alla fall göra en utvärdering hur det gick och hur det var, hur det blev liksom, framförallt. En annan sak, nu är vi för få förare i Sverige också. Något som, men för två år sedan så hade vi en Division 1 och Division 2-serie. Mm. Då fanns det underlag. Ja, och det tror jag att också en framtid att man skulle vilja ha in. Ja. Det är inte att ändra på, det är bara att det inte går just nu. Men... Nej, det är för få förare. Finns underlag så kommer det nog naturligt att det blir en serie så till. Ja. Ja, för det är ju bara att titta på Guldhjälm liksom. Det finns ju några stycken Guldhjälm som är jätteduktiga som kommer att säga att de ska åka Division 1 ungdom då. Ja. Men sen finns de andra guldjärn som går upp, de kanske ska åka Division 2 som blir en förlängd guldjärn då. Mm. Sen tror jag i förarens utveckling så är det bra att åka Division 1 om det är lite steget närmare det. Mm. Så att man inte liksom blir bekväm och ska åka Division 2. Utan, just det, bara för att vinna hiten. Ja, utan att man vill utvecklas. Ja. Nej, så det är väl drömmen. Om man hade fler utöver, då skulle man kunna ha massa sådana saker. Ja. Men sen är det väl det som behöver, det är väl någonting för att få dem att fortsätta med, för de går upp på 500 sen, det är väl där också, så man måste titta över lite så att de fortsätter, så man får in den här bredden i föreningen. Ja. För idag så det blir så smalt, det är elitserien och kanske allsvenskan, men för att föreningen ska överleva så behöver det bredden, och det får de om du låter alla köra som tycker det är kul att köra. Berätta mer, ni är två Division 1-lag. Ja, vi har ju valt i Indiana att köra två Division 1-lag i år. Ja. Vi hade så pass många nya killar som tog licens i höstas. Och det var folk som inte ens har kört speedway innan? Nej, de har kört cross. Ja. Och de är ju bara 18-19 år. Ja. Okay. Så det är jättekul. Mm. Det går ju liksom att börja sent också. Så att, men då måste ju de få veta att de kan få åka tävlingen. Så vi gjorde ju så att vi erbjöd dem en... om de skriver på kontrakt hos oss då, så skulle de få en tävling och en träning i veckan då. Jaha, okej. Okay. Så vi fixade det åt dem. Så det gjorde ju två lag då. Ja. Och det är ju jättekul. Jag menar, ena laget är lite mer utvecklande. Det är Indiana svart då. Sen Indiana vit är ju mer breddverksamhet. Mm. Mm. Men trots att de tar varenda nolla kanske, så tycker de får fortfarande jäkligt kul. Ja, svinkul tycker de. Ja, och det är det viktigaste. Ja. Och det är ju viktigt att vi som förening visar att de har rätt att ha kul. Ja. Så att vi inte liksom börjar med att skrämma bort och nej, men du får inte åka och sådär. Det finns inget krav på att du ska ha två cyklar heller där. Nej. Mm. Utan det är ju Sveriges lägsta serie, så den ska ju vara där. Ja.
Sen kanske jag kan tycka att man, om man ska ändra någonting, så kanske man skulle se till så att det blir som det var lite division 2 fanns. Eller att inte, du har elitserien, du har allsvenskan som kanske är mitt emellan, och sen division 1 blir... Ja, man kan säga, det, vad heter det, svart som var lite mer utvecklande? Ja, det skulle köra division, division 1. Ja. Och sen vitt skulle finnas en division 2 serie för. Ja, lite mer så. Det är sådana som verkligen inte, ursäkta uttryck, kan köra speedway egentligen från början över att de fick... De började sent och har en liksom... Men sen en del har ju en lång utvecklingskurva. Ja, det kan gå jätteskillnad alltså. Ja. Och den som har den långa kurvan kan vara den som blir bäst. Ja, kolla. Ja. Bara för att du exploderar så blir det hur bra som helst med en gång, så behöver inte du bli jättebra sen. Men så är det. Ja. Så det är liksom, det måste finnas plats för alla liksom. Mm. Tycker jag, på något vis. Det låter väldigt tvättigt och sunt tycker jag. Ja, ja. Ja, för att jag önskar att vi hade det underlaget så vi kunde ha så också. Ja. Ja. Det är det vi får jobba för. Men alltså det, nej, men då är ju en drömsituation är just att kunna få en division 2, alla de här som börjar köra speedway som inte har egentligen någon erfarenhet utav. Eller har kört och vill börja åka igen. Liksom. Ja, just det. Ja, vi har ju några sådana i brassarna där. Ja, till exempel. Det är 50-åriga som tycker det är bara kul. Ja, låt dem köra en division 2 serie. Ja, för då är de på lite samma nivå. Då tar de, får de slåss mot varandra lite mer. Mm. Alltså det är inte kul när det blir det, när de är ett varv efter det är så, det är ju ingen som vinner, varken den som är duktig eller den som är dålig på det. Precis. Det är varken roligt eller utvecklande. Nej. Och då är det stor risk att den som är duktig kanske på lite, man får åka, bara få åka division 1 i Sverige. Ja. Ja. Och sen så när han vinner med ett halvt varv hela tiden. Ja. Till slut så tycker inte han det är roligt liksom. Nej. Då kanske han slutar på grund av det, och den andra han kanske slutar på grund av att han alltid får var ett halvt varv efter. Precis. Mm. Det är bättre att försöka hitta någonting så det blir. Ja. Alltså ta inte så allvarligt. Utan hitta 16 förare till exempel som håller den samma nivå som är ett Indiana Vita. Och låt dem åka tävlingar ihop och ha kul ihop. Och skit i resultatlistor egentligen. Alltså det låter lite löjligt, men det behöver inte vara liksom det. Utan bara att de får utvecklas tillsammans där. Så är det. Det finns mycket att göra. Ja, det finns mycket sådana små saker tror jag, som man kan, som om alla föreningar liksom verkligen vill. Man får liksom ta den kostnaden på något vis. Är känslan att vi börjar förena, eller känner du att ni är väldigt ensamma, Indianerna? Jag tror faktiskt inte det, men det är att man behöver prata mer med varandra som förening på den nivån. Ja. Idag pratas nog rätt mycket på elitnivå mellan klubban. Ja. Men att ledare kanske som är som vi som sitter här liksom, träffas och pratar om de här sakerna. Ja. Mm. Och hitta gemensamma lösningar på olika saker. Ja. Det tror jag också att... En grej som är, har de här era division 1 för, har de någon ersättning för att de som kör i det här division 1 sen? Ja, reseräkning. Reseräkning, ja. Det är ju så jag tror. Men när man träffar motocross, de får betala för att köra sina tävlingar. Ja, startavgift, anmälningsavgifter har de. Ja. Medan vi hela tiden så är, när vi här var lagledning på nätet, då var det första frågan vi alltid fick var, vad får jag ersättning? Ja, men det, och det måste vi tvätta bort. Det, ja, det, är inte, det ska inte vara liksom det primära. Nej, precis. Det ska inte vara primära frågan. Liksom. Det ska vara när nästa match. Liksom. Ja, just det. Precis. Ja, så är det. Så ska det vara. Verkligen. Att det är liksom när de är färdiga, när de får köra nästa gång. Ja, det skulle man vilja höra också. Ja. Mer om. Dit måste vi komma och vi är långt därifrån just nu. Just nu. Ja. Ja, som sagt, vi hoppas att det här är en bra start på det ni har gjort Indiana, och att fler klubbar tänker likadant. Men att vi får, i Dackarna får vi vara Dackarna gul och Dackarna blå. Ja, det där med färger, det var lite svårt. För man skulle först prata om vi skulle ha, om det skulle ett 1 eller 2, men det kände jag inte. Ja, då kan det, varför får jag köra i två dvarna? Smart alltså, det är genomtänkt det mesta tycker jag. Ja. Vi gjorde så på knatten också. Ja, jag kommer ihåg. Det är klokt.